Hej loppa, hoppas allt är bra med er. Själv är det så, si och så just nu. Men jag vet, jag har inte lagt upp en video på 2 veckor. Förlåt för det, men det är för att jag inte mått så himla bra. Och inte haft någon ork och sådär. Men nu är jag på väg tillbaka. Och idag så ska jag öppna som jag har fått hem från Fyndiq, för jag hade så här beställt grejer då. Men innan det så tänkte jag bara säga att idag var ju min sista dag, alltså på jobbet, eftersom att jag ska börja skolan igen och det kommer bli jättekul. Och det är nu på måndag jag kommer börja, och ja, fast vi kommer vara i samma hus. Men hur fan öppnar man? Skulle du dra där? Loss. Men loss då för fan. Så. Nej men loss med det. Jag älskar. Alltså jag är som Sara Songbird. Jag älskar Harry Potter. Jag älskar Harry Potter. Alltså. Ah. Och jag har skaffat mig ett halsband som är så här. Det är en sån här timer, vad heter det? Ja, som ni vet i den där filmen. Jag älskar den. Jag har ju fortfarande planscher fast jag inte satt upp den. Satt upp mina planscher på Harry Potter, för jag hade 3 stycken planscher och sen har jag en ring. Vad fan! Tyst på er! Jag håller på att filma här. Det är 10 paket. En video om ni vill gärna se. Så ja. Glöm inte att ta hand om varandra, för det är jävligt viktigt. Så hörs vi i nästa video. Hej!